Veckans videoblogg från Gaminggrannar börjar efter reklamen. Are you tired of playing Tetris on your Game Boy? Now you can enjoy the new Tetris board game. So, what are you waiting for? Call your friends now! My Game Boy again. Before my life sucked, but now I'm terrified. This take Tetris to a new level. This game is so amazing. Ja, och vi måste ju testa det här efter den här fantastiska reklamsnuten. Ja, det ser ju hur coolt som helst ut. Ja. Eller? Ja. Ja. Jag och det mest fantastiska är att någon av er där hemma kan vinna det här. Yes. Kommer vinna det här. Kommer vinna det här. Kommer vinna det här. Det är så att alla som ser det här och lämnar en kommentar, antingen på Loading, YouTube eller gaminggrannar.se, ja, har chansen att vinna just det här exemplaret. Ja, så ni behöver bara lämna en kommentar. Ja, och vi kommer att dra en vinnare i vår nästa talkshow. Precis. Så att, det är bara att lämna kommentarer innan dess. Yes. Ja, ska vi packa upp det här? Vi tar på det här. Det ska bli kul. Bruksanvisningar, det tar vi sen. Det är inte noga. Kan vi lyssna på den här? Då ska vi se ett spel för fyra spelare, ja. Fyra färger som man har. Och det som är speciellt med den här Tetris, om jag har fattat det rätt, jag har inte läst reglerna än riktigt, men man ska linka de här bitarna. Så det är inte riktigt äkta Tetris. Men vi bygger upp det här så ska vi se hur det funkar. Ja, jag tror jag har fattat reglerna nu. Så att vi nästan bäst är att vi startar och spelar så förklarar vi spelet under spelets gång. Men innan vi börjar, ja, så har vi en liten överraskning också. Här har vi lite Sweet Trees. Och passar. Här hittade jag David i London. Det är alltså godisbitar som är som Tetrisbitar. Så det här får vi ju passa på att smaka på också. Ja, hur länge har vi planerat den här vloggen egentligen? Och det mest fantastiska är att vi har ju ett exemplar till. Så att det finns nu två priser. Och det mest fantastiska är att det står 13.37 bak på den här påsen. Ooh. That is awesome. Så det är ett första pris och ett tröstpris? Ja. Det är läget. Ja. Goa. Börja där. Då börjar man så här. Vi säger att jag börjar av någon konstig anledning. Mm. Och slår tärningen. Man måste slå den här tärningen. Det är alla bitar på den. Då blir det som inte riktiga Tetris att det blir en random... Och nu fick jag T-biten här. Mm. Då måste jag lägga den. Mm. Det som är viktigt är att lämnar man en tom ruta. Nu lägger jag bara den. Vi lägger den typ så där. Då är det, man har på en räkning här live, som ni ser. Kom. Så man får hålla koll på sen. Men vi kör, Emily, din tur. Mm. Får du slå? Mm. Oh. Mm. Mm. Ja. Det är nog ganska bra alltså, för att du bygger ju många kombomöjligheter och sådär. Mm. Men lägg den bara. Okej. Där! Jag vill också ha ett T-block. Bara för att vara roligt att bygga på dig här. Fan, det är rätt. Det är lite för att se. Då slår jag. Oj, då fick jag Tetris-länk. Då får jag välja vilken bit jag vill. Mm. Och då vill man gärna länka lite. Mm. Och ni sitter säkert och klurar på, men hur får man poäng? Men det kommer vi komma till snart. Ja, då lägger vi den. Ska se, det är fan. Det är... Vänta. Skulle jag... Vänta. Så, vi lägger den så. När en kombo börjar av tre bitar, då får man ett poäng. Och sen för varje bit som kommer på så får man mer poäng. Nej, vad fan. Och nu kan ju inte Emily vara så smart att lägga den här. Nej. För då blir det en massa tomma utrymmen här och då får man minuspoäng. Mm. Det är ett minuspoäng per tomt utrymme. Ja, precis. Mm. Snyggt. Vi har också en lång som här. Då är det ganska roligt att stoppa dig där som du håller på att bygga upp.
BAM! Åh, vad massa är det? Fick jag ett? Nej! Den vill du inte lägga där, för då får du 9. Hur jag lägger nu så får jag... Nu fick jag en tebit här då. Ja, du kan ju lägga den då. Kom igen. Så hur jag lägger det här nu så kommer vi på... Jag ska peka framför så de ser vad vi pekar på. Nej, tjej, jag kan lägga så här. Ja, ja, precis. Då. Fast jag får ju ett poäng på. Nej, jag lägger nog så här. Mm. Så. Och så här rullar det på helt enkelt. Ja. Och här vet du, nu har vi ju 1, 2. Mm, nu är första poängen här på gång. Då tror jag nog att jag lägger den. Den låg nästan fel. Ja, där då. Det hade inte jag lagt. Nej, men där lägger jag. och då flyttar vi upp den här. Ett poäng. Ett poäng, jag lägger! Wee! Åh, oh, Tedesling! Oj, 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 oj. Och då ska jag ju vara ett jävla ass och bygga in David här. Mm. Bam! Oh! Och jag får ett poäng. Du får ett poäng, ja. Just det. Faktiskt, det är roligare än jag trodde faktiskt. Ja, det var en bra första inte. Oh, ja, det var skitsamma. Ja, det var ingen större problem. Tedesling, då ska jag säga grön och jag. Stoppa Emily nu då! Nej! Jo! Nej, han är ju vår task. Stoppa Andreas! Nej, stoppa Emily! Han har ju varit skitask mot dig och bygga in dig! Hon är ju huvudsväster! Hon kommer ju få poäng hela tiden och lägger den borta. Du måste stoppa Andreas! Nej! Jag vill länka själv. Vad gör du nu? Jag vet inte. Där. Tänker så. Bygger du in mig där också? Ah, vad fan? Nej, jag har du får ju fusk, tjej. Emily kommer inte ha några bra bitar kvar till slutet sen. Vilka bra bitar, va? Skulle man få en bit... till! Woo! Skulle man få en bit som man inte har, så hoppar du över den en stup. Okay. Mm. Jaha, är det så det funkar? Ett T. Som gjort för att lägga en biten där. Och det kanske vi ska säga att spelet är slut om man har kommit ända... Ja, och ingen kan lägga en bit. Så tänkte och bitarna får inte sticka över så här i slutet. Nej. Utan det måste vara på riktiga tid, annars blir man game over. Mm, så det är halvvägs in i spelet. Och det är 4 till allihopa. Mm. Men jag lägger jävligt illa till. Där. Du har visst inte läst regelboken så noga som du sa att du hade gjort. Nej. Reglerna är lite annorlunda mot vad vi har spelat. Det går ju att spela så här också, ja. Klart. Men vi skulle ha fått lite mera poäng och inte kunna gått minus kanske lika mycket. Beroende på hur många, Och det finns max minus 2 poäng man kan få, kan vi säga också. Ja, så även om du liksom stoppar det. Men vi kör på, det funkar ändå. Men den som vinner får med regler. Vi behåller inte dem. Vi fortsätter spela på vårt regelsätt. Sätta lite. Poäng. Ja, men nu. Vad fan ska jag lägga då? Jo, men kan jag lägga? Bam! Kan man inte lägga nu så att det kommer ovanför? Det finns ingen bit jag kan lägga. Nej. Det är slut. Spelet är slut nu. Med våra trasiga regler för vad gör då på 7 och... Andreas kom hit och kom tvåa på 3 poäng och jag kom sist på 1 poäng. Men som sagt, man ska nog läsa på de här reglerna lite bättre än vad vi gjorde. Det var kul. Det var kul ändå. Ja. Man kan vara 4 spelare också, så kan det vara en gul också. Och de lite avancerade reglerna ser roliga ut också. Ja. Men som sagt, lämna en kommentar på Loading, Gaminggrannar eller YouTube så har du chansen att vinna det här exemplaret av spelet. Ja. Och vi presenterar vinnaren i nästa talkshow. Ja, och tusen tack till roligapilar.se som sponsrade med Tetris Link. Och glöm inte det fina tröstpriset. Var inte det med att vinna? Nej. Okej, det är 2 pris alltså. Det här är nästan bättre än det där. Alltså. Du läser inte regler, du har inte koll på priser. Nej, men nu kör vi en runda till och ha det bra allihopa. Ja. Peace! On my Game Boy again. Because I don't get wrong. What? Ah, I walk the ground. Ah, it's warm. Ah, turn it. I will never play Tetris on my Game Boy again.